Hej allihopa och välkomna tillbaka till Länsmansgården. Idag så hade jag tänkt att jag skulle plantera lite rosor. Vi är ju inne i slutet av, faktiskt 1 november idag. Och nu börjar det bli hög tid att höstplantera om man har rosor som ska i jorden. Jag har fått ett paket här med posten med en massa spännande rosor. Och de ska ner här bakom mig i den här rabatten. Det går ju faktiskt väldigt bra att beställa rosor på postorder. Eller att man beställer via en sida på internet. Just de här rosorna kommer från Flora Linnea i Helsingborg. Och jag har beställt därifrån flera gånger och fått jättefina rosor med mig. Och idag, det var inte så lätt det här kan jag säga. Jag får kanske öppna paketet först innan jag pratar. Så där, då var paketet öppet. Och rosorna är framtagna. Och ni ser, de är jättefina här. Fastän jag har beställt dem med postleverans så är rötterna fuktiga och fina. För de har ju legat inuti den här plastfolien. Vilket gör att man faktiskt kan beställa rosor på det här sättet med jättebra resultat. Nu ska vi bara se här, de är ju lite taggiga de här. Så att vi öppnar banden. Och ser vad vi har. Fördelen med att höstplantera rosor är ju att de hinner växa till sig och rota sig under vintern och vårvintern. Det vill säga de får ett försprång inför nästa säsong. Och ni ser ju, det här är ju fantastiskt fina exemplar alltså. For your eyes only heter denna. Den ska faktiskt inte vara just här i denna rabatten. Då kommer nästa steg i processen och det är att vi måste sätta ner rosorna i ett litet lerbad som jag har förberett här i spannen. Så att de får stå där och dra en stund innan vi planterar ner dem i jorden. Så att nu vet jag ju att Gislain de Féligon ska vi ha i rabatten. Och Alchemist ska vi ha. Rötterna ska komma ner ordentligt i vattnet så att de får stå och dra. Nu ska vi se här. Denna ska inte Lady Emma Hamilton och inte Roald Dahl. Helena Hybrida ska ner. Hon ska få bo här vid planket. Och nu ska vi se här. Hur har vi? Där har vi 3 stycken Cord Aloha. Ska också ner här. Så 4 stycken rosor kommer det att bli. Och nu ser inte ni riktigt, men de står alltså här i ett vattenbad för att dra till sig och bli återfuktade innan de planteras. Det blir mindre stress för rötterna och rosorna på det viset. Så att nu får de stå här en liten stund, så ska jag gräva hål in vid planket så länge. Så, då har jag grävt ett hål här där vi ska plantera ner den här jättefina rosen som heter Gislain de Féligon. Som är en aprikosgul ros som blommar jättefint under lång tid på sommaren.
Och det viktiga är liksom nu när jag sätter ner den här rosen i hålet, det är ju faktiskt egentligen att hålet är grävt tillräckligt stort så att inte rötterna behöver böjas. Men så här blir nog ganska bra. Så att här kommer jag att sätta den här rosen. Det är också viktigt att tänka på att okuleringsstället, den här brytpunkten på själva stammen, kommer cirka 10 cm under jord. Vilket den kommer att göra i det här fallet när jag har planterat rosen. Det är ju annars risk för att rosen fryser på vintern. Och det vill vi ju inte att den ska göra. Så nu har jag köpt lite fin rosjord. För jag tänker att jag ska gulla lite med den här rosen. Det är faktiskt inte alltid som jag gör det. Men just idag så gör jag det. För att ni ska se. Vi har ju ganska bra lerjord här nere. Så att, och det funkar faktiskt ganska bra för rosorna, i alla fall i min trädgård. Den är inte så tung, denna lerjorden som vi har. Så någonting. Nu ska vi ta av den här lilla bandet. Så. Och sen kommer jag att ösa på med mer jord. Tar jag av den som jag har i rabatten här. Hej då, Oskar! Det var min lilla son som gick iväg. Så någonting. Nu är den här rosen planterad och där var en mask också. Gud vad bra. Förberedd. Och förhoppningsvis så ska den blomma jättefint under nästa år. När man har planterat rosen så är det viktigt att vattna också. Och det, mina vänner, det var allt för den här gången med att höstplantera rosor. Jag hoppas att den här lilla Gislain de Feligon ska trivas här på Länsmansgården. Liksom de andra rosorna som jag har kvar att plantera i rabatten. Och förhoppningsvis så kan vi ha lite uppföljning till våren och se hur det går för dem. Jätteroligt att du har varit med och tittat. Skriv gärna en kommentar som vanligt. Gilla gärna och jättegärna följ min kanal. Så hoppas jag kunna bidra med många mer trevliga tips framöver. Ha det bra så länge. Hej hej!